På personalens begäran ber vi att få spela en låt från 1938 av en herre som heter Robert Johnson. Den skrevs om 1954 av Elmore James. Om jag inte är alldeles fel underrättad så går den i tonarten D. Eller? Okej. Okay. Alltså. Den var. Okej. Okay. Den. Tack så mycket. Men nu får inte vi vara ute längre. Det har de sagt. Tack så mycket. Jag har en jättevarm applåd för Gösta Engström. Han har suttit och pumpat här i alla fall när jag har suttit och frusit där ute. Gösta, Ormingens egen, vad ska du säga, vilken väljer vi? Chuck Berry? Nils Sedaka. Ormingens egen Nils Sedaka. Ja hörni, det är så här att vi ska gå vidare i programmet. Det går på med ett go-go-program med Thomas Gylling.